Elvatol, Jet, wa ulika example po N, addition of Tretol, dar summan är 40 000. Så vi har 40 000 som vi har, som vi måste ha. Tänder nu. 40 000. Och vi skulle ha Tretol. Så ett tal adderar med en annan tal och sen ett annat tal. Så jag kan börja med 10 000 då. Och sen 10 000 till. Jag gör det enklaste. Sen 20 000. Det här är väl 40 000. Vill ni ha 15 000? Det är också okej. Adderar man 15 000 till, det är också okej. Och då har jag bara 20 000. Är 10 000 kvar. Det finns ändligt många sätt att svara. Många svar på den här frågan. Det här är A. Och det här är vi i B. Multiplikation av två tal där produkten är 40 000. Så 40 000. Produkten igen. Hur många? Två tal bara. Kom ihåg att jag har 40 000. Så jag har 40 multiplicerar med 1000. Då har jag 40 000 redan. Vill jag ha 4 så multiplicerar jag med 10 000. Det är också okej. Vill jag ha 400 multiplicerar jag med 100. Så. Vill jag ha 800 multiplicerar jag med 50. Ja, som sagt, oändligt. Olika sätt att svara på den här. Det är bara exempel som jag har gett här.